Hej, jag är Maria Lindberg, boxningsvärldsmästarinna i lätt mellanvikt. Jag bor och tränar i Hamburg men kommer självklart till Malmö den 16 maj för att titta på Superior Challenge. Det ska bli riktigt kul att se alla matcher och såklart extra kul att det är så många Malmö-fighters på galan. Och jag gläder mig verkligen att kunna vara där på plats och stötta. Vi ses den 16 maj på Baltiska hallen.